att komma hit och vara med på något så unikt som demodagarna för drönare. Att komma till Sveriges första men också Europas största. Det är klart att det här ska vi vara stolta över. Sverige ska ligga i framkant när det gäller teknisk utveckling. Att använda ny teknik, vare sig det är ambitionen att vi ska vara klimatsmartast, effektivast, konkurrenskraftigast, det är där vi ska ligga. Vi är ett land med hög tekniktillvänning. Vi är ett land som gärna spanar runt hörnet för att se hur kan vi göra saker lite smartare och effektivare för att sen slå marknaderna ute i världen med häpnad. Och jag tycker att det där måste vara utgångspunkten när vi pratar också om drönarutveckling. För Sverige är ett litet exportberoende land. Vi är ett land som är beroende av att både kunna utveckla bra tjänster och produkter som kan fungera på världens marknader. Men också se till att vi skapar möjlighet för detta genom att ha regelverk, testmöjligheter som gör detta möjligt. Jag har ju bakgrund själv i fordonsindustrin och har ju sett i Sveriges utveckling hur vi genom stark fordonsutveckling har skapat både en ekonomisk styrka, sysselsättning, jobb, välfärd tack vare den innovationsanda vi haft i Sverige. Och när vi nu jobbar med självkörande och uppkopplade fordon så är det Sverige som tar täten ihop med ja, kanske Tyskland och ytterligare något land i Europa för att utveckla ny teknik för både uppkoppling och självkörande fordon. Där kommer ju ofta den tekniska innovationen tidigt och sen så kommer regelverket lite efter. Och ska vi klara att ligga i framkant, då måste politiken hänga med branschens utveckling. Då måste vi samtidigt kunna se vad som ligger framför oss. Därför är uppdraget som vi gav för ett tag sedan till Vinnova om att kunna lägga 30 miljoner kronor i den här drönarutlysningen otroligt viktigt. För det ger ju både politiken och Sverige och oss själva en möjlighet att se vad är det för tillämpningsområden vi ser framöver. Jag tror att väldigt många här redan har idéer och tankar över hur drönarutvecklingen kommer att bli i Sverige. Jag måste som infrastrukturminister både titta på möjligheter men naturligtvis också på de risker det finns. Så vi hade mitt första rundabordssamtal med aktörer om drönarutvecklingen i Sverige i samband med att vi arbetade med vår flygstrategi. Så det är klart att då vill jag också ha med Försvarsmakten, polisen men också allt ifrån hobbyentusiaster till företag som vill hitta nya kommersiella möjligheter. För det här är ett område som både innefattar risker och möjligheter. Idag kommer fokus i väldigt stor utsträckning handla om möjligheter. Och så ska det vara. Hur skapar vi bättre utrymme för att samsas i luftrummet, att ha ett regelverk som fungerar och samtidigt ändå se till att vi kan förmera nytta eller hitta nya kommersiella idéer för drönare. Det är ju flygstrategin vi tog fram, det var i januari 2017 och den är egentligen vägledande för hela regeringens arbete med hur flyget ska utvecklas. Den stora frågan där, då har ni säkert följt allihopa, handlar om klimatomställningen och flygets klimatutsläpp. Men en nog så viktig fråga där handlar också om det luftrum vi faktiskt har att hantera. Ibland tänker man att luften är fri, men ack vad vi bedrog oss. Luften är otroligt reglerad. Den är internationellt reglerad, den är nationellt reglerad och på goda grunder. För att ska vi fortsatt ha en otroligt säker luftfart, och det har vi, så måste vi vara väldigt aktsamma när vi nu utformar regler för ny luftverksamhet. Vilket drönare som ökar kraftigt kommer att utgöra en viktig del utav. Och vare sig vi pratar om use spaces, innefattande område som vi europeiskt kan reglera som ger fantastiska möjligheter för drönarutveckling. Eller om vi pratar om hela luftrum 2040 som är det vi nu planerar för och ser hur vi bättre kan använda luftrummet ovanför Sverige och ovanför Europa. Så ser vi utmaningar när vi samtidigt kan ana och skönja en kraftig expansion av användandet av drönare. Därför har det varit viktigt för mig och för regeringen att lägga ut den här typen av uppdrag. Luftfartsverket arbetar nu med luftrum 2040 så att vi får tydligt underlag för hur luftrummet kommer att kunna tas i anspråk och vilket utrymme som ska finnas för drönare. På samma sätt så gav jag tidigt ett uppdrag till Transportstyrelsen att arbeta med kommande förändringar av regelverk och hur man ska kunna främja en utveckling av drönare. Men också se på vilka
nya regleringar vi kan behöva göra av säkerhetsskäl. Ja. Där har det varit workshops av Transportstyrelsen, det har varit flera olika verksamheter och den 30 juni så kommer det uppdraget att återrapporteras till regeringen. Och jag ser fram emot det. För att jag får ju väldigt mycket input från olika aktörer som engagerar sig i drönarfrågan. Och jag ser ju att det finns skäl för oss att flytta fram positionerna så vi blir den permanenta världsutställningen som jag vill att Sverige ska vara. Där det är här vi kan testa och pröva. Det är här vi kan se nya applikationer. Men vi ska göra det på ett sätt som inte äventyrar flygsäkerheten. Och det här måste naturligtvis fasas ihop med det europeiska arbetet som gör. EASA arbetar ju alltså EUs flygsäkerhetsbyrå med nya regler. Och ni vet säkert många här att det sattes ett antal grundbeslut under förra året som påverkar oss nu. Vi delar in det i tre kategorier. Open, Specific och Certified kategorier av drönare. Och här kommer ett europeiskt regelverk som vi måste förhålla oss till att påverka den svenska regelutformningen. Det där låter lite torrt och lite tråkigt, men det är viktigt för att vi ska få en gemensam reglerad användning av hur drönare kommer att fungera framöver. Och har vi det regelverket på plats? Har vi hjälpmedel likt drönarkartan? Ja, då är det faktiskt så att vi har goda möjligheter att kunna se till att flera av de inriktningarna som finns i de 23 olika Vinnova-projekten också blir verklighet. Också blir permanenta verksamhet. Idag så ser vi självklart hur polisen kan använda drönare i olika typer av verksamheter. Hur inom sjöräddning eller inom skogsbrandsbekämpning eller andra tillämpningsområden hittar lämpliga användningsområden för drönare. Men bakom hörnet så väntar ju faktiskt flera andra möjligheter. Och det är därför utlysningen från Vinnova var viktigt. Det är därför jag vill vara här och tala om att regeringen följer detta noggrant. För det är både en del i att öka kvaliteten och säkerheten i de insatser vi gör i samhällets regi. Räddningstjänst, polisverksamhet, annan övervakningsverksamhet. Men samtidigt är det ett sätt att öka möjligheten till ny näringsverksamhet. Hitta nya smarta idéer för leveranser och kanske också effektivisera en del verksamheter som nu finns än tidigare. Så låt oss använda de här dagarna till att både inspireras men också att mötas och diskutera om vilka regelutmaningar eller ekonomiska utmaningar eller forskningsutmaningar vi har framöver. Jag kan lova er en sak och det är att från regeringens sida så kommer vi ständigt ha perspektivet vi tittar på möjligheterna. Vi tittar på riskerna. Vi tittar på de potentiella möjligheterna att utveckla drönarna ordentligt i Sverige. Att skapa nya arenor, nya användningsområden. Men vi kommer aldrig att tumma på flygsäkerheten. Vi kommer aldrig att tumma på det regelverk som vi måste ha för att säkerställa att vi faktiskt har en stark tillit till flygverksamheten i Sverige. Och det har vi. Klarar vi det? Och det kommer vi att göra. Då ligger en fantastisk potential framför oss och ni är en viktig del av det. Så det är det besked jag vill ge från regeringen idag. Väldigt trevligt att ni samlade allihopa. Känn den där entusiasmen som du ville sprida. Och känn också att det ligger ett stort ansvar på er att utveckla goda, smarta idéer för användning av drönare. Och gör vi det, då kan vi bli den där permanenta världsutställningen som ligger lite längre fram än många andra europeiska länder eller andra internationella länder. Och vi kan bli de som slår omvärlden med häpnad med lite smartare idéer. Sen är det väldigt kul också, det är det man ska erkänna. Så med det kära vänner så vill jag säga välkomna hit till demodagarna. Bra initiativ, tack alla medarrangörer och tack för att jag fick möjlighet att komma hit och inviga dem. Nu kör vi!